Om det är någon av er som undrar hur det har gått för skenan. Den här otroligt intressanta saken. Så går det faktiskt skitbra. Så här, första natten så var den jobbig. Då hade jag typ så här ont i hela munnen när jag vaknade. Och hade ont hela dagen. Men sen andra natten så gick det bra. Och ja. Nu funkar det bra, nu tänker jag inte direkt på den så mycket. Det känns lite konstigt när jag tar ut den, men ja. Jag var uppe så länge i natt. För jag började se den senaste säsongen av Young Royals. Typ vid 7-tiden på kvällen då alltså. Och sen så såg jag hela säsongen. Den var bra, tyckte jag. Och jag var tvungen att se allt. Jag har en hel djungel här. Den får vara. Jag tänkte testa en ny produkt idag. Det här är en BB cream från Misha. Jag är lite orolig bara att den här är för mörk för mig. För jag minns inte riktigt vad jag tog för färg. Det är nummer 23. Så lite nervös. Så här ser den ut i alla fall. Okej. Det ska nog funka. Det ser inte ut att vara jättemörkt. Blandar in det här med en sminksvamp. Jäklar. Det där ser jävligt bra ut. Den är väldigt så här tjock. Men ändå lätt på samma gång. Den täckte väldigt mycket mer än vad jag tänkte. Och den typ så här bara jämnar ut huden. Alltså det ser ut som den har så här jämnat ut texturen på huden. Om den här har bra hållbarhet så tror jag nog att jag har hittat en ny favorit. För jag säger redan nu att jag älskar hur den ser ut. Den så här lägger sig inte i någon torr del av ansiktet. Inte i några torra partier. Det ser exakt ut som min hud. Det ser inte ut som smink överhuvudtaget. Liksom kolla. Hur fint ser inte det här ut. Nice. Jag har hittat ett recept på kladdkaka. Nej. Morot. Morotskladdkaka. Så var det. Morot. Två morot. Kan du ta fram. Vi ska ha 2 deciliter finriven morot. Den var inte stor. Va? Mini. Okej. Okay. Ja, jag tycker jag skulle kunna säga den där är alldeles för stor. Typ, alltså någonting som hade varit typ en tiondel av det där, det hade varit lagom. Och typ det hade nästan varit för stort också. Vi ska ha 3 stora ägg, smör. Vet du vad? Du ska få äran. Men, alltså jag ska alltid få det tråkiga som du inte vill göra. Att riva moroten. Men man skålar den först eller? Ja. Vi ska sätta ugnen på 175 grader. Svälj smöret i en kastrull och låt svalna lite. Här har vi klivet styck. Sådär. Sätt den på kastrullen. Vad ska jag sätta på kastrullen? Den. Vad ska jag sätta på den? Oj. Sätt den på spisen menar jag. Mmm, smör. Vi ska blanda ihop alla torra ingredienser i en bunke. I en skål. Ta skålen. Ta skålen. Ta skålen! Hur stor? En stor. Tack. Alltså, tror du Dominos kör till Maria Back? Tvek på det. Va? Nej, fy fan vad ledsen jag kommer bli då. Strösocker. Simba. Vänta. Simba! Nej. Gör inte så, hon blir jätterädd. Nej. Jag tyckte det var kul. Vi ska ha 2 och en halv. 1. 2.
En halv. Sätter du samma tillbaka den? Vi sätter tillbaka den samma, du och jag. En liten papegoja. Varför gör du över? Det blir för mycket då ju. Oj. Alltså! Ja, en och en halv säger jag till dig nu då. Kanelgott. Inte mer. Du, den här, varför stänger du den? Och så hamnar du den. Men hur ska jag hälla upp med inte. Den lilla i denna lilla? Varför gör du över den? För att annars blir det ju skitigt på diskbänken. Ja, fy fan vad roligt. Det är inte så att vi kommer behöva städa där sen ändå. Vi ska ingefära. Vad fan var det då? Den är slut där, så vi får ta här. One teaspoon. Är det det som ska vara i den där? Nu har jag gaffel till det va? Gaffel? Jag tar foten. Nej, du kan bara ta med fingret. Den sitter inte hårt. Ja, det var ju... Det var lätt för oss. Oj, vad svårt var det. Rör är smalt. Oh my god, svårt, Silma! Då fyller vi på denna restock. Ingefära restock. Två kryddmått. Och det där är mitt jävla kryddmått. En. Två. Alltså, oh my god! Vill du ta vetemjölet? Japp. Eller är det vi gör? Fortfarande har vi inte det där, Sebastian. Det står på hyllan och framför. Varför står det här? Vilket avtal? Vi ska se. Två och tre fjärdedelar. En, två. Hej, hjälp mig. Vad är tre fjärdedelar? Vi delar ut någonting i tre delar. Eller fyra delar. Så det är tre av dem. Så? Ja, typ. Vill du ta lite toapapper? Ja. Vi har inget hushållspapper. Vill du berätta det för vloggen varför vi inte har hushållspapper? Det är för att vi inte har några pengar. Men om ni går in och subscribar på Tovas YouTube-kanal så skulle vi också kunna råd att köpa hushållspapper. Så smörjer vi formen. Jag tänkte jag ska mjöla den. Det känns näsare att ha toapapper i smörpaket. Alltså, det är inte så att det är något med toapapper. Det bara känns säkert. Mycket lite. Mer. Då var det ganska mycket. Men vänta. Kanske behövs mer. Eller nej, det gör ni inte. Det var jättemycket. Har vi alla torra ingredienser nu? Vi har haft i strösocker, kanel, ingefära, salt, vetemjöl. Då ska vi se. Vi ska tillsätta ägg. Det var tre ägg. Så ett ägg. Ett. Och så ska vi ha i... Smör? Morötterna. Det var inte... Var i eller? Ja. Jag ska sätta in... Och en till. Ja, en till. Fan vad blött med morötterna. Ja. Jag visste inte att det var så mycket vätska då. It's wet. Yes, we heard you the first time, Tova. It's very wet. You... Kan vi hälla i smöret? Mm. Ja. Är du redo? Ja. Det ska inte vara varmt då. Va? Det är väl lite pissigt. Men... Ja, men man skulle låta det svalna. Innan man hällde i det. Ja. Jag hoppas det här blir gott. Jag är jättesugen på så här morotkaka. Men så är det här receptet på morotskladdkaka. Jag tänkte att det är lite mer, så här, lite mer saftigt. Även fast morotskaka också brukar vara saftigt. Wow. Det där ser ut som... Jag skulle ju filma dig från denna vinklar, eller? Vad sa du att det ser ut som? Bajs. Med morotsbitar. Eller spia. Ja. Med så här lite blodig. What the fuck är du för spio? Ja, när man har spitt alldeles för mycket. Smakar gott. Ja. Mycket morot. Mm. Men jag tror det är bra. Och sen lite frosting på. Mm, det kommer bli nice. Var skulle du vara? Mitten av ugnen. Ska du sätta in den? Nej. Så. Ta-da! Det är dags att ta ut kakan. Ska bara kolla den först. Så där sa du. Det är sant ut kanske som den är helt färdig än. Den får nog vara inne lite till. Tre extra minuter tänker vi att vi har den inne i. Sen tar jag ut den. Jag vill ju heller liksom inte att den inte ska bli kladdig. Men
vår ugn är ju inte så bra, så här när man bakar, man behöver alltid ha inne allting väldigt mycket längre och ha väldigt mycket högre värme, förhoppningsvis. Så är ugnen i vår nya lägenhet mycket bättre, jag tror det, för att den var lite modernare. Men jag ska plocka ut den och sen ska jag låta den stå och svalna. Och under tiden tänkte jag att jag ska gå och hämta mitt paket. Jag är så taggad på att se färgen. Det här är ju till min temperaturfilt. Och när jag beställde alla nyanserna till temperaturfilten så var ju den här ur lager. Och sen har de varit ur lager jättelänge. Men nu har jag lyckats köpa den. Det är färgen 58. Jag tror den heter typ så här Dusty Rose eller typ Dusty Pink. Något sånt. Jag är så taggad på att egentligen få den. Och jag ska så här sätta fast den på min sån här lilla facit. Jag har ju så här alla temperaturer och sen temperaturintervaller och sen vilken färg jag ska använda. Och den här ska användas mellan 18 och 20 grader. Och jag kände att jag behövde liksom den här färgen vid den här tiden. För alltså ni vet hur det är på våren. Man vet aldrig. Alltså helt plötsligt så blir det bara så här 20 grader från ingenstans. När man minst anar det. Jag ska knyta fast den här på sin plats. Då har vi den här redo. Så där kan ni se hur den kommer att se ut. Den är lite mer så här mutad. För jag tyckte det blev väldigt så här starka färger. Liksom med den röda, den rosa. Så kände jag, och även den här lite lilaaktiga, att jag vill ha något mer mutat. Så jag tror att det kommer bli jättebra med den nyansen. Och sen när man så här handlar på hobby så får man ju så här poäng varje gång man handlar. Så jag hade ganska mycket poäng. Så jag tog en sån här gratis grej som man kan få. Sax. Jag har ju den här lilla saxen som jag nu har i min så här virkningspåse. Men det här är egentligen min kontorssax som ska ligga på mitt skrivbord. Så jag vill ha den där. Så nu tror jag en liksom ordentlig virkningssax som jag kan ha bara till det här. Jag tycker om att ha grejer som tillhör det jag gör. Och ett och samma ställe och då också ha mer än en. För annars blir det så här att jag tar saxen till något som jag ska använda den till. Och sen så vet jag liksom inte vad jag har lagt den till när jag ska ha den till något annat. Så om jag bara har så här det jag ska använda liggandes till det ska användas till. Så blir jag inte av med saker. Den var väldigt så här tung och rejäl. Titta här. Vad fin färg också. Nu ska vi göra frostingen. Man ska vispa färskost och smör fluffigt. Så hela denna ska vi ha i. Och halva det. Ut. Oh my god, kom ihåg, nu är det sådär. Och så med blåbär, vad det var, på mackan. Du gjorde eget bröd eller något. Jag har skånsen. Jag har skånsen var det. Oh my god. De var ganska goda. Det var så fucking gott. Det där måste jag göra igen. Men det är ett julrecept, du får vänta tills det är jul. Man kan äta saffran på sommaren också. Nej. Men om det är sådant billigare på sommaren för ingen som kör. Nej, det är det inte. Det är det alltid lika dyrt. Det är alltid lika dyrt. Det har med processen att göra. Man behöver jättemånga små saffransblommor för att få en liten knapp saffran. Vet du vad saffran växer i? I blommor. I krokusblomman. Jag vet inte vilken krokusblomma. Varför heter det saffran? Varför heter det blomma saffran? Jag vet inte. Det är inte det bra fråga? Frums varmt. Smör i här. Vad heter det på engelska? Electrical wisp. Nej, det klart inte jag. Vad heter det? Wisp. Nej, det heter inte wisp. Det heter wisp. Whipper? Nej. Vad kallar du? Whipped cream? Wisp. It's a wisp. Nej! Det är så, min hår fastnat i den. Åh, det hade inte varit kul. Nej, då hade jag blivit jättearg på det. Det hade varit lite roligt med den här kameran. Nej, för man såg inte ens det. Electric mix. Men det är ju inte. It's a wisp. It's a wisp. It's an electric wisp. Vanillin and floor sugar. Yes. It's the one you pick from the floor. No. Yes. I have picked it myself. Mm.
luktar gott. Och vaniljsocker är så jävla gott. En matsked. Och sen var det en deciliter blåsocker. Ja, du har hällt hälften i redan, så det räcker nog, tror jag. Ja, det kanske är tillräckligt. Ja, jag tror det. Eller? Nu är det sämre kullerbitar. Ska vi bara bre på det? Ja. Ja. Vad ska man göra? Man ska ju typ spritsa det. Nej. Oj. Shit, det känns som det är jättemycket. Ja, gott. Och vet du vad vi skulle kunna göra för att göra lite fint? Vadå? Ska vi kunna se på det? Inget strössel. Nej. Nej, inte till morot. Nej, vad du kan ju inte hallon till morot, Sebastian. Nej, man kan inte det. Det är väl inte särskilt gott. Varför inte? Nej. Det är ju inte en smakkombination man vill ha. Okej, frostingen känns det ju som att man det hade räckt att göra... Hälften. Hälften, för det var jävligt mycket frosting. Vem ska sätta detta? Icas. Icas. Okej, och sen ska den in i kylen då? Ja. 10 minuter? Det stod inte hur länge. Det stod bara att man skulle ta fram den 10 minuter innan servering. Tappa inte den! Nice. Hej då kakan. Hej då. Hej då kakan. Jag tänker att jag ska bara sätta där. Jag tänker att kakan får vara inne i typ en halvtimme i kylen, så blir det nog bra. Alltså en sak som jag så här ofta reagerar på, som jag tycker så här väldigt mycket visar hur sjukt samhälle vi egentligen lever i. Alltså så här, väldigt ofta när jag men antingen typ har lagt upp en blogg eller lägger upp en bild på Instagram eller liknande, så får jag ofta frågor om var olika typ klädesplagg är köpta eller skor eller liknande. Även så här ibland saker som jag använder. Inget fel med det liksom. Men alltså jag vet inte hur många gånger så här folk har blivit arga på mig för att jag skriver. Ta exempelvis en tröja. Den är jättegammal, den är köpt för typ 10-15 år sedan, men den är ursprungligen från H&M. Och folk blir liksom upprörda och arga på mig för att jag inte har nya kläder som går att köpa just nu. Och jag tycker det är så sjukt. Och det är också så här, flera personer som har skrivit till mig bara: varför har du kläder som är 10 år gamla? Hur sjukt är det inte att det inte är normalt att ha kläder som man köpte för 10-15 år sedan? Hur är det sjukt att ha det? Jag tycker det är så sinnessjukt att det inte är normalt att ha på sig kläder som man så här har använt i extremt många år och som man köpt för jättelänge sedan, eller att man har köpt någonting i second hand. Och ännu sjukare tycker jag det är när andra personer blir upprörda över att de inte kan köpa det de tycker är snyggt just precis nu, och att exakt allting jag har på mig eller använder inte är jättenytt. Och det visar bara vilket sjukt synsätt vi har på konsumtion. Det är helt sinnessjukt att vi konsumerar så mycket och hela tiden måste ha nytt, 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 och att vi aldrig kan behålla grejer utan att hela tiden behöva köpa nytt. Liksom så här, visst, jag köper också nya kläder ibland, men jag försöker att det jag köper second hand. Men ibland så är det liksom någonting som är helt nytt. Men jag köper liksom inte en hel ny garderob varje vecka. Jag har varit så här, men det var liksom så här innan jag blev vuxen. När jag var en tonåring och inte riktigt hade helt utvecklat min tankegång. Men jag tycker det är så sjukt när så här andra vuxna människor inte kan förstå vilket problem det är med vår överkonsumtion och vår besatthet av att hela tiden ha nya grejer. Och att man blir arg på andra människor för att de inte väljer att delta
i överkonsumtionen. Och jag försöker så här vara liksom väldigt uppmärksammad på de här problemen i mina sociala medier med att jag exempelvis liksom inte, alltså även så här i mitt privatliv, jag handlar inte mycket nytt direkt. Och jag försöker att liksom minska på all min konsumtion. Men även så här att jag heller inte gör en massa samarbeten där jag bara så här typ visar upp nya kläder och uppmanar er till att köpa det, eller att jag i så här varenda grej jag gör, att det involverar att jag på något sätt försöker få er att köpa någonting. Alltså så här, när jag lägger reklamlänkar i min beskrivning på någonting som jag vet att ni kommer att fråga mig om jag använder det, vad det är jag använder liksom, så brukar jag lägga reklamlänkar i min beskrivning. Alltså liksom, det ger mig ångest för att jag känner att jag uppmanar folk till att handla. Men då försöker jag liksom ändå inte så här aktivt få någon att köpa någonting. Och jag försöker liksom så här vara noga med att inte uppmana till shopping allt för mycket, för att det är liksom så här normen. Alltså såhär, varenda typ influencer som jag följer, alltså, jag vet inte hur många personer jag såhär bara avföljt för att jag är så trött på att säga konstant hela tiden så här nya saker de har köpt, och så hela tiden reklamlänkar, och så hela tiden såhär försöka uppmana till att man verkligen behöver det, för att om du inte köper det här så du måste ha det här i livet, det här är livsviktigt, om du inte köper det här just nu, det kommer att ta slut, köp. Alltså ni vet såhär, verkligen jätteköphets, och jag är så trött på det. Liksom såhär, för det första, det är så dåligt för miljön, alltså vi kan inte fortsätta konsumera som vi gör, det är jättedåligt. Jag kommer inte sitta och prata en timme om varför. Vi är alla vuxna människor, det går att ta reda på det själv, googla liksom. För det andra, jag är inte gjord av pengar. Jag är ingen miljonär och jag handlar inte på faktura. Och tänker inte sätta mig i skuld för skit som jag inte behöver liksom. Och det här är inte på något sätt att liksom så här, försöka shama någon som gör de här sakerna. Men mer att uppmärksamma att man kanske ska tänka på vad man gör. Se över. Och kanske reflektera att det kanske inte är så bra, och att det kanske egentligen inte är saker som man direkt behöver. Låt oss testa kakan! Okej, det blir första provtesten. Och jag fick katthår i mig, vad gott. Skål! Det var inte så gott. Nej, tyvärr blev det. Det var inte sött alls. Tyvärr var den inte kladdig heller. Nej. Hur kan den inte vara söt? Det var ju hur mycket socker som helst i. Vad är det? Men det smakar typ inte sött. Det smakar inte sött alls. Vad är det här? Kakan smakar ingenting då, va? Du frågar på att du kollar rätt på receptet. Ja, men det var många. Jag läste kommentarerna. Mm. Det var ganska många som hade klagat. Men varför gjorde vi den då? Men jag läste dem nu! Det är som att de är i förväg, som man vet. Nej. Den här testar ni inte hemma. Här är typ anledningen till att vi typ aldrig kan kolla på TV. För det ska alltid sitta någon mitt i skärmen. Jag har virkat den här toppen. Jag gjorde färdigt den för ganska länge sedan, men jag har inte så här filmat färdigt den. För jag tänkte filma bara så här en kort video. Jag har följt en tutorial på YouTube. Och sen så la jag själv till här med rosetterna. Den blir för stor för mig. Jag kan ta på mig den. Kan ni få se den? Men jag gjorde den här i garn som inte är så här så nice. Det är inte så här något jättebra garn. Det är ganska stickigt liksom. Men jag ville så här testa och virka den först och se hur det blev. Bara så jag visste, för att jag vet inte riktigt hur stor och liten jag ska göra det. Den här blir väldigt mycket för stor. Jag hade önskat att den satt lite tajtare. Och sen själva den här delen här bak, som är ett annat mönster. Jag skulle vilja att den var lite mindre, typ här istället. Som är av
det här mönstret. Men annars så tycker jag liksom att den blir fin. Så min tanke är att jag har kollat runt lite på garn och jag har hittat något garn som jag tycker om. Så min tanke är att jag ska beställa det sen. Och virka en tio så vet jag då att jag ska göra den lite mindre. Fuck vad det är man tar ut alltså. Det är ju bastu. Det är ju svårt att se matchen när vi bara... Ska jag beskriva vad som händer? Ja, vad händer? Någon skjuter. Vem? Det är rökigt. Ja, jo, det är en skott. Någon med en rosa pistol. Ja, eller... Men det är ingen pistol. Riktigt skönt, bror. Det är inte du om du ser. Nej, det är inte det. Alltså det började bli så himla mörkt nu så jag ser typ inte vad jag gör när jag virkar. Så jag tror faktiskt att det får bli en liten paus nu. Men jag fortsatte på en kofta som jag håller på med. Och alltså jag har inte kommit alls långt på det för att min tanke var så här. Först så var det så att jag spelade in en tutorial på hur man virkar mössa. Men så jag använder den här kameran och det här objektivet och alltså det blir inte alls bra. Jag älskar så här vidvinkel till vloggarna och så. Jag tycker det är liksom ett härligt format men till alltså en tutorial, hemskt. Man ser typ ingenting och det är helt utsträckt och ja, inte alls bra. Så ja, det jag har filmat till dig, jag kommer slänga det. Det kommer inte publiceras någonstans för det blir inte alls bra. Så bör vi göra om det. Men jag behöver ett annat objektiv till kameran för att det ska fungera. Så min tanke är att jag ska ta tag i det sen. I sommar eller någonting. Koftan som jag håller på med, jag tänker att jag ska ta så här lite varje dag. Det är liksom ingen stress. Virka på den, göra färdigt den. Se vad som kanske behöver förbättras och så här. För att det är bara så här improviserat liksom. Från mitt huvud. Skriva upp det jag gör och sen spela in en tutorial på hur jag har gjort det. För att jag har ett annat garn. Det här som jag också vill göra en kofta av. Det är samma garn, bara en annan nyans. Och sen min tanke med det är att jag kommer inte ladda upp det här på den här YouTube-kanalen. Utan jag tänkte jag ska göra en till YouTube-kanal. Där jag bara lägga upp mina tutorials på virkning. Så jag behöver fixa med det sen. Det kommer när jag har tid. Det är liksom inget... Alltså det är någonting som jag bara så här vill göra på min fritid för att det är roligt. Så det är liksom så här ingen press eller så här planering. Utan jag kommer göra det när jag tycker det är roligt och när jag känner för det. Och sen så... Och typ redigera det när jag har tid över och vill göra det. Så liksom ingen så här press eller så. Men det är min tanke. Men ja, det får bli om några månader. För just nu är det bara så här väldigt mycket med annat. Jag försöker filma och redigera i förväg till flytten. Jag håller på att flyttpacka och sånt här ni vet. Och snart så ska vi flytta och det kommer att ta tid. Och sen ska det flyttstädas. Och det är en liten process. Och sen... Det som också är roligt sen ju, när allt är över, det är att liksom få allting fixat i den nya lägenheten. Så ja, jag har lite fullt upp med annat. Så det, ja, det får komma lite senare. Men ja, det... Det har blivit lite framflyttat. För, alltså jag vill också att det ska se bra ut. Så när jag såg att det blev skit med det jag hade spelat in så kände jag bara, nej, det här... Det här skrotar vi. Jag tänkte att ni skulle få se här i ljuset hur BB-creamen ser ut nu i slutet av dagen. Klockan är typ runt 9, närmare 10. Så den har på den ett tag. Jag tycker den ser bra ut. Typ nästan som den ser ut i morse.
när jag applicerar den. Alltså jag misslyckades så mycket med att styla mitt hår i morse. Jag glömde ta i gel. Så jag gjorde liksom så här hela rutinen och så lät jag håret börja torka. Och så kom jag på, fan jag har inte lagt in någon gel. Och liksom jag måste ha i gel i håret, annars så håller liksom inte mina lockar. Då blir det liksom så här att det så här bryter upp sig och att det blir väldigt mycket mer frissigt. Så kom jag på det efteråt när mitt hår hade torkat en del. Så då tog jag i gelen då och det blev inte så bra. Och så tog jag typ vatten i händerna och blötte håret igen och det blev heller inte så bra. Så ja, håret är lite kaosigt. Men jag tänkte visa er lite snabbt hur jag gör för att så här behålla min frisyr. För om jag stylar håret så här med lockar så behöver jag liksom så här kunna gå typ 3 dagar utan att kamma mitt hår. För jag har inte tid att varje dag på morgonen stå och blöta ner mitt hår extremt mycket och fixa till det. För mitt hår tar så himla lång tid att torka. Det tar typ en hel dag. Särskilt om det inte så jag är utomhus och det blåser mycket, då går det lite snabbare. Men om jag inte är det så tar det liksom ett helt dygn typ för mitt hår att torka. Och jag orkar inte gå runt med blött hår 24/7. Så jag vill inte så här blöta ner det totalt på morgonen och styla om det liksom. Det är bara pain in the ass liksom. Så jag så här kammar inte håret på 3 dagar utan bara tar upp och ner det. Så jag tar huvudet framåt liksom. Fångar upp allt hår högt på huvudet. Och gör en hästsvans så här. Och det här sitter inte alls tajt. Utan det sitter väldigt löst. Och sen så har jag ju en sån här sovmössa som jag har på när jag sover. Så när jag tar ner mitt hår sen imorgon, på morgonen, så ser mitt hår i princip likadant ut som det gjorde innan jag satte upp det. Det blir liksom inget märke efter scrunchin och håret håller sig ungefär likadant. Jag är inte en person som orkar stå och fixa med mitt hår varje dag. Det är så tråkigt. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!